Olle, lyssna nu på mig. Jag hade faktiskt 3 i fysik. Om nu digital tv ger så bra ljud och bild som du påstår, så kan jag koppla in dig själv. Men pappa, man ska inte röra tv. Nu behöver man skaffa en box. Box? Dumheter, det handlar om bara på något sätt att locka ner de digitala signalerna från rymden och få in dem i kretskortet här bak, eller? Så tar man det direkt från jorden via den här. Sådär, bra. Roland, det är någonting med tvn, det fungerar inte. Har du gjort något med den? Nej, men Olle satt här och skruvade med något förut. Nej, jag får ta ett rejält snack med Olle när han kommer hem. Det var slut med det här pillandet på allt.